Jan-Ove började prata om att han hade en idé om att det skulle vara 2 fulla tillståndslag på tjågetkaveln. Och Anita och jag satt bredvid honom då, och då sa vi ungefär så här att det där låter ju väldigt optimistiskt, det är roligt med folk som har visioner sådär, men det är väl inte riktigt realistiskt. Men så sa vi också att om det nu är så att du lyckas ordna 2 lag till tjåget, så lovar Anita och jag att vi skulle följa med som supporter. Och nu sitter vi här, luften är ju till för att hållas. Och det ska bli jätteroligt det här. Jan-Ove har bett mig att jag ska säga lite grann om er bland annat. Han har gjort en liten lista som har kommit till att läsa upp alla startandes namn, och så har Jan-Ove gjort en liten karaktäristik av var och en av dem, av er. Och då är det så att han säger att han hoppas att han gör det därför att han tycker att vi ska lära känna varandra. Det är ju dessbättre väldigt många nya som vi kanske inte känner alla, eller de känner inte oss heller riktigt. Därför gjorde jag nog en sån här lista som jag har bättrat eller ändrat lite grann. På det viset att jag föreslår att ni gör så att ni läser upp er, så kan ni väl lyfta till så de som är nya vet vem ni är. För det är inte alldeles säkert att alla känner alla. Och jag har gjort det här. Han säger också att han gör det för att vi ska lära känna varandra och för att nybörjarna ska få det lite lättare. Men han säger också att han hoppas att ingen har illa vid sig i den presentation han gör som är kort och kärnfull. Så vi försöker. Och då har han gjort det efter den startordning vi har med första laget, första sträckan först. Så vi börjar med Mattias Pauli och slutar med Svåger som är sist man i andra laget. Så att börja då med Mattias Pauli. Om honom har hör ni förresten här bak? Hör den här bak? Ja, ser jag. Okej, om honom har Jan-Ove sagt så här: löpstark snickarlärling från Skärv, hoppis bland flickorna. Och jag skulle vilja lägga till dessutom efter att ha sett Mattias spela en roll som parodi på alla de idiotiska intervjuer man hörde på skicklighet när det var i Skåne, och Mattias är en jätterolig skådespelare, och så han kan lägga till om honom att han är en lovande skådespelare. Du får vifta som vet vem det är. Där är du. Ja, det är bra. Tommy Karlsson. Jag har nog sagt så här: händig snickare från Lundsbrunn, springer från de flesta trots sina 58 år. Var är du? Där sitter du, ja, det är bra. Tredje sträckan, Lina Lundberg. Alltid glad och pigg tjej från Häggby. Stort framtidslöfte. Var är du? Och man kan väl göra tillägget där att Lina har ju lite orientering i sina gener genom att bägge föräldrarna och även farbröder och sånt var orienterade. Och sen har vi då fjärde sträckan, springs av Adrian Pauli. Löpstark och alltid positiv skärvarkille som läser på OL-gymnasium i Huvudbanan. Var är du? Är du? Ja. Sen har vi Mattias Dahlberg. Jag nog kallar honom vår kameraman. En stark spurt. Och Axvalsbo står det också. Och det kan man ju förklara det här att ni vet att klubben köpte ju in en videokamera. Och den har Mattias tagit hand om och sköter. Och han har det med nu, hoppas jag, och kommer säkert till att filma en hel del. Det räknar vi med. Det gör du? Ja. Den är redan börjat. Jättebra. Sen har vi Tony Larsson. Extrem orienteringstalang. Och inom parentes ställer bara ut skorna. Hjälpmedelstekniker från Skövde. Fortfarande vår bästa orienterare.
Det där med att ställa ut skorna, det har vi ju varit. Ja, Tony är ju med ganska sparsam i sina starter. Men när han nu tar fram skorna och ställer ut skorna och sätter upp så brukar han ofta hinna. Och han är alltså fortfarande suverän. Okej, sen har vi Lotta Tostén. Orienteringssäker och snabb hemvårdarsköterska från Öglunda med rötterna från Jord. Brukar vara på toppen, vid toppen på mellanbanan före alla ishockeykillarna på tisdagsorienteringen. Och det är förresten inte bara på Volvo-orienteringen som det brukar vara bland de främsta. Sen har vi Anders Pålman. Honom känner ni. Jan-Ove har karaktäriserat honom på det viset. Konditionsstark rörmockare som nu är i form. Kan till och med ge Tony Larsson en match. Det är ett annat än man får se. Sen har vi Hasse Karlsson som har 5-6 år. Snabbspringande, säker natträv från Tranriket. Och med det menar väl jag nog att du bor vid Hornborgasjön som inte har hört i Sädkylan på Södra kanten Hornborgasjön. Och det är tydligen enligt vad jag har omskriven bra, så det är väl därför han kallar det Tranriket, skulle jag tro. Joakim Friberg, ja, Jocke. Vårt teknikgeni, gillar prylar, hög musik, motorcyklar och snabba bilar. Var en gång på. Nu får vi inte också. Tony Gustafsson. Från Lidköping kommer denna före detta Äggebo. Natträv som i år varit skadefri och är starkare än någonsin. Sen har vi Sofia Lundberg, stora syster till Lina, alltså ett steg. Men också med de där orienteringsgenerna i kroppen. Jonas Sundberg, vad är det är populär bland orienteringstjejer i denna innebandyspelare. Och det kan ni se ni Mattias Pauli och Jonas Sundberg som tävling. Kan ni rösta på dem men man kan orientera också. Magnus Dalenstam är källbergare. Han tillstyrker, han kommer från Stockholm. Tillstöter heter det. Han kommer från Stockholm. Och heter det att han är säker orienterare, stockholmare som nyligen blivit pappa. Gått på OL-gymnasiet i Åmål. Han kan alltså inte vifta. Sen har vi Bosse Spångberg. Sitter här framme. För detta Svensson. Axvallskille som nu går i Stenstorp och arbetar på Volvo. Alltid tätt i steget. Men fyller numera ut nice. Sen har vi en kille som heter Jan-Ove Viking som nu kommer från Skåne. Iströmmare som flyttar till Åhus. Tränar med plan och gillar att ta ut sig, springer gärna långt. Uttagningskommitté till tjoget. Och man kan väl göra tillägget då, inte bara uttagningskommitté utan allt i allo till det här arrangemanget. Han är ju fantastisk, han är ju kvar fortfarande som tävlingsansvarig som det måste ta på skål. Han finns i Iström, det är ingen tvekan. Okej, sen går vi vidare. Linda Hellner som också kommer från Skåne, stora syster till känd skidåkare, boende i Skåne, bildad av begreppet Iströms syd. Alltid stark och säker. Och jag kan göra tillägget, skriver dessutom roliga kurserier ibland på hemsidan. Jag hoppas att ni läser dem, för de är jätteroliga.